Nästa sång jag ska framföra, den tarvar en liten förklaring. Det är nämligen en modern julsång från 1952. Och den innehåller vissa begrepp och referenser som är lite märkliga för en 2000-tals publik. Och jag tänkte bara förklara så ni förstår vad det är jag sjunger om när jag väl börjar sjunga sen. Bland annat så förekommer ordet anodatsumal. Och ordet anodatsumal, det betyder, vi kan säga, det betyder i gamla tider, i gamla forna dagar. Det betyder anodatsumal. Det rimmar i sin tur på Jenny Nyström Stopendal. Och Jenny Nyström Stopendal, hon var en illustratör som var känd för sina julmotiv. Ni vet, vet ni vem hon är? Ja, det var ni som inte kan googla som svarade. Och sen förekommer även den sista referensen, eller sista begreppet som ni kanske inte känner till. Det är julgröt. Det heter ju julgröt, det vet ju alla. Så att det inte blir någon förvirring när julgröten kommer. Man har puttat in ett E däremellan. Kevin Hjelm som har skrivit texten. Julgröt. Med detta sagt ska jag nu be att få framföra den gamle fine julbiten. Tiderna förändrar sig, men jul är jul ändå. Tiden är så stålhård, allt så rationellt, men ändå om julen varje barn är snällt. Julen är så hektisk, säger vi med själ. Julen är elektrisk, mestadels novell. Tiderna förändrar sig, men jul är jul ändå. Än är granen grön och grann som anno datsumal. Tomten kommer in och är precis från topp till tå, som en akvarell av Jenny Nyström Stopendal. Och lilla syster varligt i handen tomten tar, går sen till mor och frågar var är far. Farmor tittar tyst på farfar, säger sen som så. Tiderna förändrar sig, men jul är jul ändå. Storebror är eljest ganska dyster kvist. Han i 50-talet är 40-talist. Men ikväll så glader knäcker han sin nöt. Rimmar dessa rader till sin julgröt. Tiderna förändrar sig, men jul är jul ändå. Den som vill får kalla mitt poem för pekoral. En gång varje år är verkligheten nära på, som en akvarell av Jenny Nyström Stopendal. Och mormors mor hon sjunger, nu är det jul igen, ihop med radiokörn och farbror Sven. Första jul hon minns var 1872. Tiderna förändrar sig, men jul är jul ändå.